Jag har en grej. 2016 gjorde jag Idol. 2018 gjorde jag Mello. 2019 gjorde jag också Mello. Men då var inte, då är man inte ensam där. Är det någon som hört en låt som heter Hold You? Jag tycker vi ska ropa ut Hanna Färm. Hanna, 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 Hanna. Jag vill höra er sjunga så högt ni kan på det här. Wherever you go, I'll find love. Somewhere far behind the sea, 2017. Start of the story. Hey. A cappella med dem. Ja, vill ni det? Är ni på? Kan ni refrängen? Forever. Whenever. Vi tar den för. Vänta. Högre kan ni. Don't be afraid, I will show you. I'm making a change, just let me. Don't let me down without you. Frozen. Without
don't you? Frozen! Hey! Aşkına bazen iki dönü bağlar. Taş yürüdü. Yes.